Hej allihopa! Idag så hade jag tänkt att göra en pyssla LPS-sak med mig. Och det var ju ganska länge sedan jag gjorde en sån här video. Väldigt länge sedan. Nästan ett år sedan. Eller jag tror det var så. Alltså det var ju väldigt länge sedan så jag vet inte. Jag vet inte egentligen inte varför jag inte gjort en video på så länge. Men det är för att jag inte riktigt kommit på vad jag ska göra. Och så, ja, jag vet inte riktigt. Det har bara inte blivit så. Ibland så känner jag mig inte ens för att pyssla. Så då vill jag typ inte spela in en video när jag pysslar. För jag känner mig inte för det. Men idag så tänkte jag egentligen göra en video där jag pysslar. Och som alltid så får ni jättegärna kommentera grejer. Eller förslag. Eller någonting som jag kan pyssla. Förslag på någonting jag kan pyssla. Vad som helst. Vad ni vill. Bara kommentera någonting som ni tycker jag ska göra till Petsuparna. Och jag hittar ju på de här pysslarna själva. Jag vet inte. Så vi får se hur det här kommer bli. För jag har inte direkt planerat. Men ja. I alla fall så tänkte jag pyssla en spis. En Petsuparspis. Jag vet inte varför, men det verkar bara som att det är en grej som folk behöver såklart för att laga mat med Petsuparna. Men alltså, ja. Det känns bara som en ganska bra och ganska lätt grej att göra. Så att, ja. Innan vi börjar så tänker jag visa vad man behöver. Först och främst så behöver man såklart en kartong. Limstift. En sax. Ett lite starkare lim. En svart penna. Silvertejp. Och två pärlor. Två svarta pärlor. Eller ja, man kan ha vilken färg man vill. Men, ja. Och papper. Så det här är alltså allt man behöver till att göra det här Pet Shop-spisen. Så ta fram alla de där grejerna så börjar vi pyssla. Så det man ska börja med det är att klippa ut 6 stycken kvadrater från en kartong. Det ska vara 6 stycken lika stora delar. Så nu så har jag klippt ut 6 stycken delar, kvadrater. Det ser nästan ut som ett memory. Efter man har gjort det så ska man limma fast dem med det här limmet. Eller med vilket lim som helst, bara något lim som är bra. Så att det blir typ som en, vad heter det? Kvadrat. Ja, så det ska bli kvadratformad. Och jag är ju världsmästare på att inte klippa rakt. Så att det blir ju väldigt snett. Men då får man klippa till det igen. Och det är kanske bättre att mäta också. Jag gör inte sånt. Jag vet inte varför. Det är det som är så konstigt nu när jag pysslar. Alltså jag typ, jag gör aldrig de där noga sakerna. För jag vet inte varför det blir så. Men det blir alltid typ snett och så här felmätt när jag gör. Så det ser lite konstigt ut. Men ja, jag hoppas att det blir bra ändå. Alltså hörni, jag var tvungen att klippa lite kortare för att alltså, tänk att det ska vara en spis till Petsuparna, då är liksom, då måste de typ alltså stå, alltså det går liksom inte, jag vill att den ska vara lite mindre. Så att ja, jag var tvungen att klippa lite, det kanske ni också får göra i så fall. För att jag vill att det ska vara i samma form, man måste nog alltså, se, för här ska ju den vara och då hon når inte ens upp det, så det är ganska konstigt egentligen. Så ja. Så nu så har jag gjort en kvadrat som ni ser och nu måste jag bara låta det torka en stund innan vi går vidare till nästa steg. Så nu har den torkat en stund och nu så tänker jag ta lite sån här silvertejp runt så att det ska se lite mer ut som en riktig spis eller riktigt. Den kan ju vara vit också men det blir lite snyggare tycker jag. Så nu så har jag typat fast det här silvertejpen och det blev faktiskt ganska bra förutom att det blev ganska skrynkligt. Men nu så tänkte jag göra plattorna till spisen. Först så tar jag den svarta pennan och börjar bara måla massa svart och sen klipper vi ut ringar. Thank you.
Så nu så ska vi göra själva öppningen till ugnen. Och som ni ser så gör jag en litet utet streck här. Men ja, för det kan vara ganska bra att göra det. Men nu så tänkte jag försöka skära ut så att det blir som en lucka. Och det är ganska svårt för att jag vet inte, jag har ingen riktigt så skära grej. Så antingen får man göra typ ta min sax eller med en nagelfil. Jag vet inte hur det här kommer gå, jag ska bara testa. Så nu så jag äntligen lyckats klippa ut den här. Det tog väldigt lång tid och var väldigt svårt. Men det var ganska svårt att komma in dit. Så jag fick till och med lyfta lite på den här grejen. För den här ändå på att åka av. Och nu så ser det väldigt fult ut runt omkring. Så då kan man ju ta lite mer silvertejp runt så att det ska bli lite finare. Så nu är jag äntligen klar med luckan och den blev ganska bra. Nu så tänkte jag bara ha någonting här inne också. Kanske lite silvertejp eller något annat. Alltså något fint papper eller någonting. För att det ser lite konstigt att det är såna här pennor. Så här ser den ut just nu. Och nu så hade jag tänkt att göra handtaget. Men jag hade inte bara tänkt göra ett tråkigt svart handtag. Jag hade tänkt göra lite finare med ett sånt här mönster istället. Så ja, vi börjar med handtaget. Nu så ska man klippa ungefär typ så här kanske. Så här mycket. Och rakt försöka. Och nej, jag gjorde ju snett. Och jag gör alltid snett verkligen. Och sen då ska vi se om det passar. Då så kan man vika den så här. Vänta, först en liten del. Nej, lite mindre. Så här. Och likadant på andra sidan. Det tror jag var lika mycket. Så. Och sen så ska man limma fast den här. Men kanske ska vara lite smalare först. Så nu är den lite mindre och nu är det bara att limma fast den här. Medan den torkar så ska vi göra knapparna till spisen. Så nu så behöver man några pärlor så man kan göra de där knapparna som man har på spisen. Och jag kan inte riktigt bestämma mig om jag ska ta svart eller den här randiga. För randiga är så, alltså det blir så fint. Jag gillar när det är mönster och färger, men ja. Och då för att få dem lite mer kortare så kan man klippa dem. Och när man har klippt ut 4 stycken knappar så är det bara att limma fast dem. Så här blev då spisen. Och om jag ska vara helt ärlig så blev jag ganska ny. Jag tycker faktiskt att den blev väldigt fin. Sen satte jag till en sån här knapp som man kan sätta på och stänga av också. Men i alla fall, nu så ska jag stoppa in den här jättegoda pajen i ugnen och se hur det smakar. Jag hoppas att ni fick inspiration och tyckte om min spis. Och att jag visade tydligt hur man gjorde. Så ni också kan göra en sån här fin spis. Och glöm inte att ni jättegärna får kommentera grejer jag kan göra. Eller som jag kan pyssla. För den här idén kommer jag faktiskt på själv. Men ni får jättegärna också skriva någonting som jag kan göra om ni har någon bra förslag. Glöm inte också att tumma upp om ni tyckte att videon var bra. Och tack så jättemycket för att ni tittade. Och nu ska jag stoppa in den här pajen.